Hej, är det ni som är demonologerna? Ja, det är vi. Ja, kan ni berätta vad som har hänt? Vi hörde fotsteg om nätterna. Dörrar smälldes igen. Både jag och Steven känner oss förföljda. Ja, vi kan inte vara helt säkra. Men det låter definitivt som en demonisk aktivitet. Så vi ska hjälpa er. Ja, det kommer nog. Ja, det måste vara teamet. Hallå. Kommissarie Klasit, säkerhetsansvarig. Brian Smith. Hej. Sonny, datautvecklingen. När jag och Simon skulle lyssna på inspelningarna så upptäckte vi något. Som ni hör så har vi nu fått bekräftat. Det här är en demonisk aktivitet. Nej, jag ska gå på tår. Sonny! Vad fan är Sonny? Sonny. Godnatt, Simon. Blod! Simon och Brians kläder! De är där. En timme har gått. Fortfarande själv i huset. Steven syns inte till. Här har du. Passar blod. Vet inte vad jag ska göra.